Den 30 juni 2019 vid 22.45 avlossas flertalet skott i Blackeberg. Måltavlan är 20-åriga Roche som vid tillfället bor i en lägenhet med sin mamma. Han har precis klivit utanför porten för att rassa sin hund och har sin flickvän i telefonen. Han har troligen en cigg i munnen och på väg att tända den när en gärningsman går fram till honom och börjar skjuta. Gärningsmannen avlossar totalt 14 skott från 4 olika ställen då Roche försöker komma undan. Under beskjutningen har hans mamma också hunnit springa ut och kasta sig över hans kropp. Men gärningsmannen förflyttar sig runt henne och fortsätter skjuta. Totalt träffar 8 skott på olika delar av kroppen. Polis kom till platsen en kort stund efter och fann Roche på marken med grannar och familj runt om honom. De försökte med livräddande åtgärder som sen togs över av polisen. Men polisen kunde ganska snabbt inse att det inte fanns mycket att göra. Polisen avlöstes sen av ambulanssjukvårdare som tog över räddningsarbetet och polisen fick samtidigt information av en granne att någon till person blivit skadad. Polisen kliver därför in i porten och upptäcker snabbt blodspår i trappuppgången som ledde till en dörr. De öppnade dörren och kunde direkt se en kamphund morra mot dem. Och de bedömde situationen som för farlig att ta sig in. De hörde av sig till sina kollegor i radion och bad om att få en utbildad hundförare som kunde ta hand om hunden. Annars skulle de vara tvungna att gå in och skjuta ihjäl den för att kunna ta sig till den skadade eller döda personen. En hundförare kom till platsen, lyckades ta hand om hunden och poliserna skyndade sig in för att söka efter någon skadad person, fast utan resultat. Strax därefter inser de att det inte är någon människa som har skadats, utan det är hunden som har blivit skjuten och sprungit upp till lägenheten. Utredningen går vidare och vittnen som stött på gärningsmannen efter mordet blir värdefulla. Gärningsmannen beskrevs av vittnen på liknande sätt som smalt byggd, kortare, runt 170 cm, luva på, grå hoodie, mörka byxor samt en magväska. Utredningen visar att direkt efter mordet ska gärningsmannen ta sig mot ett skogsområde, tagit en stulen moped, kört från platsen, stannat, bytt kläder, lagt dem i en Adidas-väska som han dumpat, sen dumpat mopeden i närheten och sedan tagit sig till fots mot Islandstorgets T-bana. I denna process har han både åkt förbi personer med mopeden som sett honom med samma kläder som vid mordet och även gått förbi personer som beskrivit kläderna han hade på sig efter ombytet. Dessa ombyteskläder fångades han med på övervakningsfilmen från Islandstorgets T-bana klockan 22.59, alltså 16 minuter efter skjutningen. Och en personal från polisen som har god lokalkännedom identifierade den unga mannen som är bosatt i Spånga. Han har några veckor tidigare fotats på arresten i Solna med liknande kläder. Framförallt den vita kepsen med röd detalj på framsidan. Adidas-väskan hittades i ett buskage när 2 poliser 3 dagar efter mordet den 3 juli genomsökte Blackebergsområdet. Och de blev även uppmötta av en man som dagen innan fotat gärningsmannen i närheten. Då mannen upplevt att han inte hört hemma i området och uppträdde nervöst. Man kunde se gärningsmannen ta en taxi till en annan adress. Och utredningen visar att det de troligen gjorde var att hämta upp mordvapnet i området, åka till en ung kvinnas adress och lämnat över den där den 2 juli. Man vet i alla fall att vapnet vid ett tillfälle varit hos den unga kvinnan den 3 juli. De har sett bilder i hennes mobiltelefon från det datumet där hon poserar med vapnet. Hon blev senare dömd för vapenbrott. Men detta vet man inte den 3 juli när man eftersöker mordvapnet i Blackeberg. Och i en helt osannolik vändning så åker polisen ut till en skottlossning i Spånga natten till den 5 juli och hittar 12 hylsor och ett vapen gömd i en skog. Och som man senare genom analyser kommer fram till är vapnet som användes vid Roches mord. Analyser har också samtidigt gjorts på kläderna som hittades i den här väskan och tändsatspartiklar hittades på en del av plaggen. Men på en handske framförallt hittades DNA som på en 3 plusgradig skala, alltså starkt talade för att DNA som var på handsken var gärningsmannens. Och den unga gärningsmannen som var bosatt i Spånga tas in på förhör och delges misstanke om mordet på Roche. Och det är fascinerande. När rättegången sätter igång har åklagaren omfattande bevis som är försvårande för gärningsmannen. Men han säger inte ett ord till sitt försvar. De flesta i den här situationen kommer fram med någon påhittad historia som kan utmana det åklagaren lagt fram i alla fall. Men likt i polisförhören är han mer eller mindre inga kommentarer rakt igenom huvudförhandlingen. Han är 19 år vid tillfället
och detta mordet skedde 6 månader innan lag gått igenom som skulle ge livstidsstraff oftare för mord. Och ungdomsrabatten, som nu slopad för gärningsmän under 21 år, gällde fortfarande. Så han döms i slut i tingsrätten till 12 års fängelse för mordet på Roche. Motivet är oklart. Det man i alla fall kan konstatera att det återigen är en tragisk skjutning i Stockholms gängmiljöer och att det återigen inte finns några vinnare i de här situationerna. Om ni vill stötta Roches musik så kommer jag länka ett par låtar i beskrivningen. In i kommentarsfältet, se vad ni tycker och tänker, så ses vi nästa.